Vad är det här för något? Jag har alltid undrat vem han var. Han som gjorde den där skivan. Johnny Bode. Jag hade vilda nätter med sådär 10 drinkar. Jag tålde enorma mängder. Jag har aldrig varit full. Han var generös alltså. Han bjöd alltså frikostigt. Och sen när notan kom, då sa Johnny, ursäkta, jag har telefon ute i foajén. Och så stack han. Och där satt hela sällskapet med notan. På något sätt hade de lyckats få med sig Johnny på det här. Ung grammofonsångare gripen för bedrägeri. Och här, att han blir kallad för nazistpajas. Det är roligt. Så det kanske är ett sätt att beskriva honom. Det är tyskarnas misstanke. Det handlar om att den är svensk agent. Han är vår första rockstjärna. Storsvindlare och frälsningssoldat. Framgångsrik operettkompositör i drag. I samband med att han spelade in sin första porrskiva så gav han ut 2 EP-skivor. Det är kärlekssånger ur homosexuell perspektiv. Oj, vilka fina melodier. Titta, oj, får jag göra en grammofoninspelning på det här? Vad skoj. Och så kom texten. Vad ska en stackars fattig flicka göra när chefen önskar att få köra sin tunga sköta? Då blir man anonym röst på en skiva. När bröt han det avtalet? Strax efter inspelningarna. Jag skäms inte ett förmannat upp, nej. Runka mig med vita handskar på. Det är enda sättet det kan.